Nåd och frid. Ja, häromdagen, jag tror det var igår eller förrgår, så fick jag ett sms. Det är inte ofta jag får sms, men ibland händer det. Och det kommer från en kille i Sverige som heter Anders Sjögren. Och Anders Sjögren har kamperat ihop med mig ganska länge under den tiden jag var på Facebook. Och han har... Han är väl ungefär som jag. Han har drabbats av samma insikter om hur den här världen styrs och hur världen fungerar. Och han är ju som alla andra, naturligtvis. Det är upp och ner. Ibland har man hopp och ibland har man inte hopp. Det går trögt. Men jag skulle vilja säga så här att vi befinner oss i det tredje världskriget. Den här gången så förs kriget på två arenor. Det är informationsarenan och det är också under jorden i de här tunnlarna som genomkorsar hela planeten. Det är där kriget förs. Så det synligt så ser vi inte så mycket på ytan, men vi ska betänka en sak i alla fall. Att det första världskriget, vi är inne i det tredje nu, det fördes då mellan 1914 och 1918. Och det andra 39 till 45. Nu ska man ju inte säga så här att det här är ett konstaterande att krig tar lång tid. Eftersom både första och andra världskriget var finansierat av finansoligarkerna Rothschild, Rockefeller och de andra satanisterna i The New World Order. Det var ju de som tjänade pengar på att ungdomar och män dog på slagfälten. Och det här har jag ju lärt mig. Jag önskar jag hade lärt mig det här tidigare. Jag jobbar ju 35 år i Försvarsmakten som officer. Att hur man än vänder sig så är alla soldater offras av eliten. Det är för att de ska sko sig själva. Oj vad det blåser. Hoppas ni hör vad jag säger. Och hade jag förstått detta när jag jobbade i försvaret, då hade jag ju lämnat. Då hade inte jag kunnat vara kvar. För jag trodde jag gjorde något gott, men det gjorde jag ju inte. Jag var ju en del i ett system som gick ut på att göda vapenindustrin och finansoligarkerna Wallenberg. Och de andra luciferianerna. Och jag har också förstått vilken roll Wallenberg spelar i det hela. Och fortfarande spelar. Han är Deep State. Personifierad. Ja, nu kommer grannens hund här. Skäller på mig. Så det är inte så mycket att glädjas över i den här världen. Hur man än, jag säger så här. Mitt eget liv, jag är ju snart 60 år. Om några dagar. Jag har gått på lögner och jag har trott på lögner hela mitt liv ända fram till jag blev 56 år. Och det kan man inte glädja sig mycket åt. Men jag kan glädja mig att nu är jag äntligen fri. Nu är jag äntligen fri. Nu har jag tillgång till dynamis. Dynamis. Guds övernaturliga kraft som gör att jag tar mig igenom precis vad som helst. Och detta, min broder Anders, är de goda nyheterna till dig. Jag har ju redan svarat dig på ditt sms och skickade det där blogginlägg som pastor Samson i vår församling här i Riga skrev texten till. Och jag snodde och la in i ett blogginlägg. Nämligen dynamis. Den kraft vi får. Som gör att vi kan ta oss igenom i princip vad som helst här i världen. Vi bryr oss inte om vad som händer. Vi har ändå kraften. Dynamis är grekiska. Gammal grekiska. Och det betyder power på engelska. Och jag tycker ni ska sätta er in i det där lite grann. För det är ganska väsentligt. Acts 1:8. Alltså Apostlagärningarna 1:8. Det som står där. Om power eller kraft. Jag vet inte vad det står på svenska. Men på engelska står det oftast power. Det är dynamis. Och det finns på fler ställen i Bibeln. Och i blogginlägget så förklarar jag vad det här betyder. Så Anders Sjögren.
Jag har väl inte så mycket goda nyheter att ge dig så här vad som händer just nu. Det händer en väldigt massa saker och jag tror också det händer en väldigt massa bra saker. Det förs ett krig just nu. Och den luciferianska eliten, den tas ner. Och eliten, ja. Jag har ju skrivit då ett inlägg om det också. Det är inte jag, det är en annan kille som har skrivit det. Ralf Neumauer, som jag la in också idag. Ett långt inlägg. Men vill ni förstå aktörerna bakom mörkret och ondskan så ska ni läsa det. Det tar upp rubbet. Och det är skrivet under dagen så ni kommer att hitta det lätt. Så, Anders Sjögren. Se till att du får lite dynamis i dig. Så kommer du att känna dig uppmuntrad och glad och få frid i hjärtat. Precis som jag har varje dag när jag vaknar upp. Jag tackar Herren för ännu en dag i mitt liv tillsammans med min älskade fru. Det var väl vad jag tänkte säga till dig Anders och kanske något till några andra också. Läs nu gärna blogginlägget från Pastor Samson. Så får ni se också en fin bild på oss där vi står. Jag och min fru och Jan Velis och hans fru Larissa och Samson och hans fru. Förresten så har vi nu hemgrupp hemma hos oss i den här församlingen. Så vi har prisar Herren och vi ber tillsammans varannan lördag. Varannan lördag hemma hos Jan och Larissa. Så vi har både lördag och söndag nu och prisa Herren på. Halleluja! Tack ska ni ha. Lord is so good. Nåd och frid.